Hej och välkommen till Preppertankar. Idag så sitter jag här med en man som tillverkar dalahästar. Och du går under namnet Swedish Dala Horse. Stämmer bra det. Du är nog mest känd på TikTok. Men du har även en YouTube-kanal. Ja. Du har tält lite över 3000 dalahästar hittills. Jag är inne på 4:e året nu. Ja. För de som inte känner till dig, vem är du och när började ditt intresse för dalahästar och när började du tillverka? Jag började ju för 15 år sedan egentligen första gången. Då åkte jag upp till Nusnäs och satt mig ner. På den tiden så, jag vet inte, tiden räckte inte till. Det var så mycket annat i livet då. Så jag släppte det och så släppte det helt enkelt bara. Sen för 2023 i februari så låg jag på stranden i Thailand och tänkte att jag börjar gå i pension snart. Jag har ju fyllt 60 år. Så jag tänkte så här att fasiken, jag skulle ta upp det där igen med dalahästarna. Och sen spånade jag fast för det i Thailand. Så det var det som upptog min tid sista veckan där. Att igen åka upp till Nusnäs och åka och köra igång ett litet repetition och börja helt enkelt. Och nu har du ju som sagt tält över 3000 dalahästar. Jag ska tippa att det är något sånt. Ja. Minns du din första och trodde du att det skulle bli så många? Jag vet egentligen inte vad jag ville i början. Så där. Jag tänkte jag kör igång så får vi se vad det är. Jag ska hämta den här bara så ska ni få se. Jag har ju faktiskt, jag vet inte om det är min första eller men det här är i alla fall en av mina första 50 som jag täljde. Täljde, heter det så? Täljde mina dalar. Ja, det täljde, det heter så. Så att, och då tittar jag på mina som ser ut idag så är det ju visst en förbättring såklart. Men den här vart ju godkänd så de blir ju godkända idag också såklart. Men det är den första det här? Ja, det är bland de första är det, ja. Så att jag brukar titta på den här ibland och den här täljde jag 2023 täljde jag den här. Och det var i februari. Här är alltså en av de första. Fin. Ja. Så det här, jag är nöjd. Ja, det förstår jag. Ja. Hur lång tid tar det att tälja en dalahäst och liksom, vad använder du för verktyg och hur underhåller du verktygen? Ja. För mig att tälja, om jag säger de som jag täljer mest av så är det 13 cm den jag visar. Sen täljer jag 15 cm och 17 cm. Och det tar ungefär kring 20 minuter att tälja en dalahäst. Ungefär. Ja. Så, och jag täljer ju givetvis med en morakniv, som heter morakniv, en slöjdkniv då, från Mora. Som jag använder. Ni kommer att få se det lite längre fram när vi slipar och sådär. Ja. Trevligt. Jag tror att de flesta som inte är från Sverige, när de tänker Sverige, då tänker de liksom Ikea, Swedish meatballs, det är dalahästar. Hur känns det för dig att få tillverka den här symbolen vi har? Och ikon. Liksom, ja, ikon verkligen. Ja. Ja, lite så tänkte jag i början. Så att tänk om lilla jag från Hedemora kan vara med och liksom vara en av dem som för det här kulturarvet vidare. Ja, det var lite så jag tänkte. Ja. Och idag är jag ju där och det jag för i mitt kulturarv vidare med att jag sitter här själv och lär ut idag till andra. Jag har lite ABF-kurser, jag har lite så. Men framförallt så är man stolt lite grann. Det känns som man är stolt över att kunna vara en dalahästtäljare. Liksom. Ja. Så känns det ju. Och att man kan det idag. Hur många är det som täljer dalahästar? Ja, men den firman jag jobbar på så är vi nog nu 30 som täljer. Ja, och du täljer för? För Grannas i Nusnäs. Ja. Grannas i Nusnäs, om man tar lite kort om dem, så är det den första och den äldsta fabriken. Alltså den startade 1922 uppe i Nusnäs. Ja. Så den är ju den äldsta, så den är ju 103 år gammal. Och på 20-talet så
skaffade man in en bandsåg till Nusnäs. Så den var inte motordriven då, så barnen fick komma dit och liksom trampa igång den så att folk kunde såga ut dalahästar. Sen köpte de ju en motor till den och sådär. Så det är ju lite roligt, anekdot. Det finns mycket sådana där roliga saker kring dalahästar. Jag har en liten till jag skulle kunna säga. Det är ju att handlare Hansson uppe Berkalås på 30-talet. Han hade också en överenskommelse med folket där att om du trädde några dalahästar så kunde du komma in och byta mot lite smör och mjöl och socker och sånt. Så att man kan ju säga att dalahästarna har varit en valuta också. Jaha. Man kunde byta in tärda dalahästar till handlare Hansson mot ett smörpaket eller mot ett sockerpaket. Jag vet inte hur lång tid, epok det var, men det finns ju skrivet och så. Så det tycker jag är lite roligt. Ja, det är ju jätteroligt. Och det måste ju vara kul för dig att få tillverka för just Grannas också. Ja, väldigt, väldigt faktiskt. Det är ju, jag känns genuint också. Och sen jag åker ju upp flera gånger om året och dricker en kopp. Jag åkte upp ibland bara och druckit en kopp kaffe och det är trots allt 13 mil dit. Men man åker upp och pratar lite skit som man säger rent sagt och skrattar lite och så. Så nu åker jag upp med mina hästar när de är klara och släpper in dem i grunderiet och så att de fixar till dem och så. Så mina hästar de kommer in där och sen bara åker de upp på hyllorna eller köper sig webbshopparna och sådär. Och jag täljer ju 5 cm, 7, 10 cm, 13, 15 och 17. Så jag täljer 6 olika storlekar. Och sen finns det ju de som täljer bara stora hästar och de som täljer väldigt små hästar. Så att det hittar man ju själv vad man vill göra. Liksom. Ja, men intressant. Intressant. Och du visar ju som sagt ditt hantverk på TikTok främst när du kör live på TikTok. Ja, precis. Nästan dagligen. Det var 3-4 gånger i veckan i alla fall. Det är ganska ofta i alla fall. Ja, det är mycket. Det är när jag leder så här så ja, det gör det. Och det är där jag har fått, det är där jag kommer följare liksom. Och så har du lite på YouTube. Pyttelite. Men jag ska bli bättre på det nu, har jag bestämde jag mig här och nu. Ja, vi pratade om det. Ja. Och du är ju under namnet Swedish Dala Horse och det är i ett ord så att säga. Ja, precis ett ord. Ja. Hur har responsen varit från dina tittare? Ja, alltså när jag gjorde min första live i slutet på april 2023 så gjorde jag det och jag slog igång liven, tärde. Jag var ganska ny på täljningen då. Jag fick väl till den där kanske, jag vet inte. Men jag hade 20 000 gilla-markeringar på min första live. Oj. Så jag tänkte så här, 20 000, men då fattade inte jag att man kunde sitta och dubbelklicka så här. Men det var mycket folk inne, det var 16-17 stycken uppe i hörnet där. Ni som vet ju på TikTok. Så jag tänkte så här, jädrar så här. Så jag slog av liven efter någon timme och bestämde mig för att om 2 dagar ska jag göra en till live. Då ska jag göra den på tälja 2 hästar. Och slog igång liven då och det började smattra på där. Och det slutade med att jag hade, när liven var slut så hade 12 000 varit in och tittat på mig. Och jag hade 250 000 likes uppe som jag hade fått. Och då tänkte jag så här, ja men det här är min pensionsgrej liksom. Ja. Det här ska jag fortsätta med, det här är det jag vill göra liksom. Och sen har det bara rullat på. Och kul att folk vill titta också. Ja, verkligen. Jag brukar snitta på, eller snitta ska jag inte säga, men ett par tusen så här på liveerna. Jag är inne och tittar, många blir kvar, många försvinner, men 2-3 tusen så här i snitt på liveerna. Superkul. Ja, det verkar. Ja. Och så avslutningsvis. Ja. Vad hoppas du att folk känner när de håller i en dalahäst som du har tält som de har köpt på Grannas eller de kanske har varit här och köpt den? Vad hoppas du att folk känner? Att de känner det genuina liksom. Det här som finns i folksjälen. Att köper man en häst av mig så då har ju jag tält den och då vet man det, för jag signerar ju alla mina som jag släpper iväg. Liksom. Och det känns gott att släppa iväg hästar som jag har gjort idag. Så jag känner mig glad helt enkelt. Att när folk kommer hit och köper en häst av mig. Väldigt smickrande att folk köper dina hästar måste det ju vara. Och sen är det ju så här också. Jag kan ju tälja några 100 hästar och åka upp till Grannas. Så då görs de i ordning där och åker ut i hyllorna.
Jag vet det som vi pratade lite förut, jag vet ju inte om det är min häst som går. Men när jag själv åker upp till grann och så tittar på olika hästar så kan jag se, för jag har ett litet sån här grej på, som det här kan vara min häst. Så jag kan se om det kanske är min häst, det skulle kunna vara min. Jag har en liten grej där. Är olika personer som täljer, har de lite olika stil i sina hästar? Så är det. Vissa täljer större öron, vissa täljer lite nos, vissa har just kring detaljeringen kring nosen och sånt där så finns det hur många som helst. Så kan man mycket om dalahästar och har sett många dalahästar, då skulle man nästan kunna gissa att det här är nog den här personen eller... Det täljs ju 80 000 dalahästar varje år och lämnas in där uppe. Ja, så att det är lite, kanske lite, men jag tänker så här när jag är där själv och tittar, det här kan vara min. Så kan jag. Och det, för jag försöker lägga mellan benen fram så vill jag ha spikrakt. Okej. Täljer alltid spikrakt. Så att det är mitt signum, men så är det någonting som är snett där, då vet jag att det är inte jag. Ja. Så köp de spikraka fram. Spikrakt! Ja. Jag kan visa. Bara få göra. Ser ni? Där. Den där ska vara spikrak. Sådär. Ja, just det. Det är liksom... Det är ditt signum Ja, lite det är ju mitt signum. Men nu är det många som också täljer rakt där, men det där är min grej. Det är det jag kan liksom... Men då är chansen ganska god att det kan vara en av dina hästar. Precis, då sorterar man ju ut många andra. Liksom. Ja, precis. Ja, men kul. Ja. Då så. Då får jag tacka för att jag fick komma hit. Tackar. Tack. Mycket trevligt, mycket trevligt. Ni som tittar, ni får jättegärna gilla den här videon. Prenumerera. Gå in på Swedish Dollar Horse på TikTok, på YouTube. Prenumerera, likea, kommentera. Ja. Allt det där. Absolut. Det är bara att följa på. Så följer jag tillbaks. Ja, det är lite din grej också. Ja, jag följer tillbaks. Du följer nästan tillbaka nästan alla som följer dig. Nästan alla. Ja, det är kul. Tills nästa gång, ta hand om er. Så ses vi i nästa video. Hej då. Hej då.